någon som sa det är din tur. Ska ta min chans och visa hur. Jag har alltid tvekat, men nu är det dags att visa mig. Stå här på kanten, kasta mig. Jag kan se att närma sig, det är ett kliv mot en okänd värld. Ny på mig själv, jag drömmer att stå här på kanten, kasta mig utåt mot öppna hål. Varsågod, Micke. Joakim, jag tycker det här är häftigt. Du tar egna initiativ i den här tävlingen med den här tuffa konkurrensen på den korta tiden du har att förbereda fredagens framträdande. Det är riktigt häftigt att se faktiskt. Jag är på mål. Det här. Och det finns ingen som är mer värd än du att få stå topp 12. Sju gånger har sökt oss det här. Och din skånska, alltså förlåt mig, men jag har blivit helt betuttad av den. Alltså, skulle du kunna läsa in Beppe Wolgers godnattsager till mig? Så det löser vi. Så jag slutar suga på min tumme. Ja. Eller, jag skojar lite, men du går från klarhet till klarhet och du kommer in i stugorna. Jag tror många sitter, den där killen, han kan den här pågen. Det tror jag de säger. Så är det. Alltså, du sätter ditt eget avtryck på den här låten. Jag har jobbat med Robin i många år och min kollega här, Anders, Alex, jag är så exalterad, så jag vet inte vad jag ska säga. Har jobbat med Robin och vi älskar henne. Och som du ger den här låten, den kärleken som hon har givit den här låten, är bara helt enormt. Alltså, jag sitter faktiskt och glömmer, jag kan inte prata, tungan har lagt ner. Jag gråter av glädje. Jag måste säga en sak till. Alltså, jag måste säga en sak till. Du ska släppa den här låten, den här versionen. Du kommer få en superhit. Ja, men det var det jag tänkte säga. Det är en sommarhit. Ja. Ja. Det är redan en hit. Berger. Ja. Patrik Berger med den. Ja. Jag skriver den åt dig. Patrik Berger är duktig. Fick du det sagt?